Läget, Johan? Ja. Vaken? Ja. Jäkligt bra kväll igår i Bengtsfors. Ja, det står det. Jag är så trött på de här giggen man måste ta när man varit med lite i tv. Du, var... vad var det vi skulle på idag? Dalsland kanotmaraton. En, ja, någon slags tävling. Ja. Nu kör vi. Ja. Kör du eller? Eller kör du? Ja. Är det kanotmaraton? Ja. Vi är filmteam här, så vi ska ha det så gött. Lycka till med fisket. Det måste ju vara en sjö någonstans. Eller hur? Ja, visst. Men ja. Vart är sjön? Ja, okej, okay. Danska, ja. Du, vart är själva sjön? Sjön? Ja. Så jag fattar inte vad han sa ändå, så vi får fråga någon annan. Då ställer vi oss här. Vet du vart sjön ligger någonstans? Sjön? Ja, sjön. Så proffsig är inte jag. Så proffsig är jag inte. Så det vet jag inte. Lycka till. Tack, tack. Ja, då har det alltså blivit dags för Dalslands kanotmaraton. Sveriges absolut största fisketävling. Välkomna. Vad finns det för fisk här? Brax är ganska populärt och finns nog rätt mycket här också. Rökt brax, brax sushi, inlagd brax, kokad brax. Vad är rekordfångsten under kanotmaraton på brax? Brax som en släpper i igen, stuvad, grillad brax, vanlig brax. Ja, sen finns det ju andra fiskar också. Hej! Är det frukost på gång här? Är det breakfast ni håller på med? Ja. Is it water from the lake? No, we found it somewhere. Water from the toilet. Okay, is that okay? So coffee and ethanol for starting here today. Okay. Hej. Ursäkta. Det är ingen vattenhund där. Nej, så vi håller oss i bilen vi två. Good morning. Excuse me. Hello, are you going out on the lake today? Yeah. Okay. Have you been sleeping tonight? Yeah, this in Iceland. Okay. Det är ju ändå ganska otroligt att ni kör med bloddoping även inom fiske. Vi kanske har träffats förut, jag minns inte riktigt. Nej, det känns bara som en kompis. Hej! Tjena! Vart kommer ni ifrån då? Stockholm. Stockholm? Plagade Stockholm. Ja, det gör ingenting. Nu är vi ju i vackra Dalsland här, men då undrar jag lite grann, i Stockholm går det verkligen att paddla där med alla föroreningar och massa döda fiskar som flyter upp överallt? Går det att paddla i centrala Stockholm? Ja, det gör det faktiskt. Vi paddlar från Stockholm Kajakklubb, nära Västerbron. Vet du hur långt 5,5 mil är? Det är inte klokt. Lite dumma är man, så... Hur lång är en paddel? Från ena änden till den andra. Det är inte mer, nej. Det är inte mer. Så du får liksom snärten. Så tänk på det. Så att här kan du hänga din Wunderbaum. Yep. Och här skulle du kunna sätta på en ölburkshållare. Yes. Det ska jag tänka på till nästa gång. Ja, du får nog göra det alltså, för att... Fast du vet om att det här är upp och ner, va? Att du ska hoppa ner i... Det var bra du sa. Ja. Du, hur känns det att simma 5,5 mil i kallt förorenat vatten idag? Ja, det vet inte jag. Johan, Vansbrosimme var förra gigget där, vet du. Det är paddeltävling det här. Kanot. Ja, det var det här. Kanotfisk. Hur tänkte du här? Ja, vi är nybörjare. Så. Men fyll i ordentligt här så att du kan även ha och dricka och levande agn där i. Ja, det är bra att ha mört och sånt. Paddlar man på Nytorget? Nej, det är mer masthugget i så fall. Det finns ju mycket fabriker här i Dalsland. Ja, yeah, Billingsfors. Ja, är det därför du åker hit? Jag har också hört rykten om att det var en tysk förra året som paddlade ihjäl en bäver. Stämmer det? Ja, det där är bara en hörsägen.
Okej, okay, är det väldigt många glada miner som låter sig på morgonen eller är de väldigt sletna från igår? Ja, ja, de flesta andas nog ganska högt då, så att mycket nervositet. Jag tror att de flesta hade en ganska lugn kväll igår. Den tuffa kvällen blir nog ikväll. Ja, pizzerian stänger vid 10, så är det väl va? Här kommer in och springer. Du har glömt kanoten. Nej. Det här är en GPS alltså där du kan mäta avstånd och hastighet och tempo, puls. Ja, det är så mycket nya grejer nu. Det är ju PMS och GPS och SMS och analsex och det. Och där var starten för det 12:e kanotmaratonet. Vår bästa man och kvinna vinna. Det gick ju bra det, Thomas. Då syns vi vid mellanstationen utefter banan. Ja, nu drar vi hem till Värmland. Ja, men vi har lov att hänga med hela vägen, vet du. Nej. Kan jag ta din smörgås? Gör det. Det är så otroligt att det är sånt intresse. Det är folk från hela världen i princip. Norsker, tysker, dansker, Kosovo, somalier och så flyger de hit med kanoten. Och bara få in den i handbagage liksom. Ja, det är ju inte för inte som Dalsland kallas för de tusen sjöarnas landskap. Man blir lite sentimental när man kommer hit till så orörd, fin, härlig natur. Jag tänker lite osökt på giganter som Anders Zorn, Eddie Medusa och andra poeter som har beskrivit landskapet så fint. Den här vägen. Vart har du kanoten? Jag går bra här. En som har kjol. It's a very nice country, Finland. So have you been into the sauna yet? No. No, Finland is so beautiful. Okay, thank you. Thank you, bye bye. Det är någon som inte har ätit upp sin banan. Ja, nu hittar jag gräs här. Bevis på att det förekommer doping inom kanotsporten. Det står till och med namn på här. Skåpafors. Och den jäveln ska vi heta nu. Du, känner du Mr. Skåpafors? Har du hört talas om honom? Nej. Går det bra? Ja, det går ganska bra. Du ser förvånansvärt pigg ut. Ja, det är jag också. Ja. Det ska vara en god tur i år. Fantastisk vär. Ja, varje gång. Är det någon av er som känner Mr. Skåpafors? Herr Skåpafors? Om man kollar där borta, men det kommer så otroligt många kanotister samtidigt och det paddlar överallt. Det är nästan som man säger cowboys och indian. Man liksom... Nu kommer indianerna här, Mohawksa. Det blir överfall. Bra! Kommer gå lätt hela vägen. Det är inte urinprover du har då dricker du där nu? Nej, det är lite hemliga drickor så man ska orka det här nu. Det är väldigt mycket starka män och kvinnor som springer runt här nu. Om vi kollar här så är det sista spåret som vi har av Skåpafors. Han har lämnat ett urinprov här. Det är ett tecken på att han ändå har lite ångest och vill bli avslöjad. Hej, brukar ni gå ut på sån här evenemang? Ja, det brukar vi. Vet du om det finns någon bra typ pub eller uteställe här i Arvika? I Arvika, och nu är vi ju inte i Arvika. Nu är vi ju i Bengtsfors. Det finns Rosell och det finns Pitchers att gå på. Jag kan ju ta ditt nummer. Så vi ses där då. Ja, det. 7. Oh, hej! Toppen. Vart brukar de ta vägen, de som liksom överdoserar såna här saker? Ja du, det är frågan om det. Jag får fråga Helena här. Nej, vi har ingen i ambulansen än så länge. Men vad som helst kan ju hända. Ja, det är ju så. Men då kan väl ni ringa. Jag kan väl ta ditt nummer så kan vi ringa om du heter den. Ja, här ser man ju extra tydligt att det här kanotmaratontävlingen är ju en stor folkfest. Mycket människor, glada människor, finska flaggan vajar. Det går bra, ser jag. Ja! Det ser väldigt fint ut här. Känns det bra i kroppen? Mycket bra än så länge. Mycket bra.
Excuse me, are you Mr. Skåpafors? Ja, visst. Ja, visst så. Det måste vara han då. Det måste vara han. Röd kanot, gul flytväst och en kärre bak. Okej. Okay. Kan jag ta ditt nummer kanske? Det kan jag. Jag har fått 4 nummer nu. Det var inget dåligt gig. Upp in nu. Hej, ursäkta. Vi letar efter någon som heter Mr. Skåpafors. Nej, du. Jo, men vi misstänker att han har använt såna här preparat här. Ja. Såna här, jag vet inte vad det är riktigt. Ja, det där ser ju inte bra ut. Ja, det visst gör det inte det. Nej, det måste vara olagligt. Ja. Men det ska nog gå och heta han. Du har inga såna handbojor jag kan låna eller något sånt. Jag håller på med fluff, men... Bra, tack. Parken för båten. Vilket betyder att man får inte använda sig av olagliga preparat. Nu befinner vi oss alltså i Skifors och det innebär att de har paddlat i hela 2 mil. Och det är ju imponerande bara det. Och det är ett jäkla drag här! Ja. Hej röttare! Är du på topp? Jajamän! Nu är alltså deltagarna i vattnet igen här efter lite dryck och matpaus. Men det är en bra bit kvar till Gustavsfors och där vänder banan och så går den tillbaka ner igen. Man säger som en upp- och nervänd falukörvsring ungefär. Ja, det drar alltså ihop sig för målgång här mitt i Bengtsfors och det ryktas om att det är en dansk som är på väg in. Det är helt otroligt, han lurar oss allihopa. Stefan Burkhardt från Tyskland tog hem hela tävlingen. Underbart! Congratulations, how do you feel? Tired, absolutely tired. Okay. Because it was really, really hard the last 20 kilometers. I think, okay, they're coming. But now I see at the corner, I see, okay, there's nobody, I can win. Congratulations! Thank you! Det känns skitbra. En jäkla chock. Jag hade ingen aning om att jag var 2 på väg in här, så hörde jag bara det. Så att, ja, överraskande. Underbart. Stort grattis till dig också. Ja, tack så mycket. Ja, då befinner vi oss i Gustavsfors här och vi ska strax möta motionärerna som har 2 mil kvar ungefär att paddla. Bakom mig så ser ni Gustavsfors bruk här. Och det användes ju under 40-talet tror jag till att leverera krigsmaterial till norrmännen när de skulle invadera Tyskland. Sen tog kriget slut och då började de göra toaletter. Gustavsfors toaletter, då finns ju även handfat, bidéer, vad du vill egentligen i liksom badrumsväg. Och ska du någon gång ha en bidé så tycker jag du ska köpa en härifrån. För de sprutar väldigt gött. Bidéerna. Hej då. Fram till Gustav får sig, det är alltid ganska lätt, men jag vet det värsta kommer. Jaha, oj förlåt, där satt vi fast ja. Där du kom det, perfekt. Och så tar du den här vägen bort sen. Det blir fint. Det är viktigt att vara schysst mot norrmännen. Man vet ju hur det gick när de invaderade Tyskland. Nej, en sitter och spänner sig lite grann hela tiden. Nu ska du få ett tips av mig. Ja. Slappna av lite. Ja, ska jag göra. Tack. Har du ont någonstans? Överallt. Finns det någonstans du inte har ont? Ja, rava. Den här vägen. Ja, har du. Det här kan en halka på. Belgium Scouts. Do you know Bruce Willis? Yes. He's the last Boy Scout. Did you know that? No, but we are no Scouts. We are something else. Okej. Okay. Jag får chock ut där, för det är ändå inte så brett. Vinden får inte så mycket tag. Jag kan också tänka mig att ta lite sen efteråt, för att det är en tuff tävling. Ja, svett blir den ju. Det är klart, ja. Det är skönt att vara lite svett. Nej. Telefonnummer är jag inte att tänka på, va? Jo då. Hör du? Efter loppet. Okej, sen. Ja.
tillbaka på sambos. Ja, perfekt. Hörs vi sen? Vad sa du? Då ses vi sen. Jag är ingen folköl. It's amazing how speedy they are. What color do you like the best? What color? Blue. Blue. Okay. That's good. Red is the favorite today. Many people said red. Yeah. Yes, okay. My wife likes red. Red? I'm in red, yeah. Alldeles intill mig här nu så har vi fängelset Alcatraz. Och antagligen är det där Skåpafors kommer hamna innan klockan är slagen midnatt ikväll. Alcatraz här är för övrigt ett dotterbolag till det kända fängelset i USA. Så kan jag tala om för dig, Skåpafors, att det blir inte roligt för dig, för du får pizza varenda dag. Prisklass 1-3. Finare pizza får du inte. Det är så det är i fängelse idag. Skulle du ha tänkt på. Och inte en enda folköl kommer du se röken av, Skåpafors. Har du sett Skåpafors? Ja. Vad sa han? Han sa inget, det är ju ett ställe. Är det ett ställe? Ja, det är plats. Och du vet, både ambulans och polis är indragen i det här. Det blir falskt alarm. Det är...